Kvällens tävlande är... Majbritt, 46 år, bor på landet och är änka. Styrkor kan spela på sol. Tävlande nummer 2. Lillemor. Tävlingsinriktad guldmedaljör från Enköping. Tävlande nummer 3. Vet inte riktigt vad han heter, men vi hittar honom utanför Konsum i Ytterby. Ja, det är väl det vi vet om den här människan. Och det här är alltså vår sjuksköterska, Ingrid. Hon tar hand om oss under inspelningarna. Så det går rätt till. Hinderbanan går alltså till så här. Tävlarna ska över gungan. Man ska sparka på bollen. Runda trädet. Över det här hindret ska de hoppa över. Hoppa över detta också. Det här hindret ska de alltså under. Dyka under. Kasta över gräsmattan. Den här bollarna ska i skottkärran. Man tar skottkärran. Kör. Rundar flaggstången. Man har bort det hopprepet. Där ställer man sig och kastar de bollarna i ringen. Här är det slalom. Mellan de här tennisracketen. Hoppa jämfota hopp på de här till hit, sen går man upp, klättrar upp för stegen, ner för stegen, ta bollen och kasta bollen under hopprepet som är uppställt på stegen. Då är det här tävlande nummer 1, Lillemor. Så, då sitter jag alltså här med Linus. Vi ska kommentera lite här. Och som Mia. Ja, det är jag, Mia. Lillemor är alltså iväg, hon sparkar. Oj, nu är det igång direkt här. Ja. Ja, alltså hon helt underbar, fantastisk. Det går extremt fort så, alltså. Ja, nu är hon redan under första hindret. Vad är det här? Det är Alkisen från Ytterby. Han... Är det här verkligen tillåtet? Oj, vad gjorde, såg du vad han gjorde? Nej. Så jag kontaktade dem. Nej, vi skiter i det. Ja, alltså det här rekordtid, eller vad tror vi? Ja, hittills alltså, det har bara gått några få sekunder. Hon är redan förbi flaggstången där. Bollarna i all ser ut att gå helt enligt regelboken. Ska vi kasta här också, ska vi se. Ja, innan det här började så, vem var det som var på plan hela tiden? Jo, ja. Det var hon. Öva. Du tappade henne en boll där. Ja. Men det här går fint. Ja. Hon kan den här banan utan innan till. Jag tror nästan vi har en vinnare redan. Jag har inte så stora förhoppningar på Alkisen och Majbritt. Vet jag inte riktigt heller hur vi ska förhålla oss till. Snabbt. Alltså det här. Slalom. Mm. Underbart. Ja. Och nu igen fot här ska vi se. Ja. Men vad är det som händer? Hon har ramlat. Nu kommer väl ingen. Och hoppas hon lever. Nej. Oj, det här ser inte bra ut. Kai och Kai kommer in. Nej. Vad var det som hände? Gud, var det Alkisen? Vi har ju det på bild. Ja. Vi får ju nästan... Oj. Ja, vi släpper det nu. Tävlande nummer 2. Majbritt alltså då. Ja, vi ska väl se vad vi kan få för resultat här då. Som kan. Oj, här är vi alltså igång. En rockring gick sönder där. Minsann. Hon sparkar på den där. Och akta där. Aj, det där ser smärtsamt ut. Ja, men hon fortsätter. Hon är stark. Runt trädet där, ja. Och oj. Ja, får lite bilder. Ja, här är Ingrid. Oj. Ja, men vad händer? Hon fick liv. Hon på lever. Lillemor. Oj, ja, här går det inte så fort. Inte kommit så långt fram än. Nej. Men det går ju framåt. Men vad är det? Kolla bakgrunden där. Nu, Alkisen tar. Ja, men det är bra. Såg du det? Ja. Han tog bra. Ja, men hon kan ju inte tävla när Lillemor är. Ja, vi får se det så då. Eller Majbritt. Ja, hon är van att plocka ägg. Hon bor ju på landet. Ja. Hon har ju massa höns. Hon gör det med stil alltså. Ja.
Det bruna och vita ägg. Det här är något som hon är, ja, nu hon... Men vad gör hon? Det är väl ganska okej ändå får jag ändå säga. Okay, ja. Mm. Under trädet där. Hon är väl van att bära sina höns. Ja. Det går här. Ja, hon är van att fodra. Ja, ja, det var någon som var utanför. Och gödsla. Den som var utanför där, det kommer ju hon att få. Det går bra. Ja, då tar hon den då. Då får hon tillbaka till innanför. Ja, och hon stämmer. Sätter den. Jajamän. Perfekt. Slalom. Slalom, ja. Det ser ut att gå fint detta. Ja, det är ingen fuskare direkt. Nej. Här kör vi enligt reglementet. Ja, det var hon som satt och läste regelboken innan, va? Precis. Ett par gånger. Nu är hon framme vid jämfot. Oj, hon gick lite fel. Sen har ett riktigt läshuvud. Här du. Ja. Jo, men det går allt. Det går allt bra, ser ut att göra. Det är nog bästa rekordtiden hittills faktiskt. Ja. Och nu ska vi se hur går stegen här. Det här är alltså första tävlande som kommit så här långt i tävlingen. Ja. Ser väl bra ut. Ser det går här. Hon är väl van att klättra på stegar och laga lite tak och sådär på bondgårdarna. Ja, det gör hon säkert med det. Hämtar hö och allt sånt där uppe i... Ja, höjdskräck har väl ingen bonde eller? Oj, nu verkar hon vara, hon verkar vara lite skräsen alltså. Lite svag i knäna alltså. Några ljud där. Och så ner, ja. Får jag se. Det går ju inte undan, vi vet ju inte. Men hon ligger klart bättre till än lillemor gjorde. Som ju faktiskt inte överlevde. Eller det gjorde hon ju. Ja, det var lite knepigt med det där. Ja. Ja, nu tar hon upp bollen. Bollen här. Inne på sista delmomentet här. Hon tar en genväg över. Ja, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Ja, det är helt okej. Okay. Det fanns ingen annan väg, tror jag. Nej. Helt okej. Okay. Nu ska man alltså stå mot, med ryggen mot staketet eller taket här. Ja, men... Gå fram lite. Ja, det är okej. Okay. Ryggen är fortfarande vänd. Ja. Oh, det var ett snyggt kast. Såg ni kastet. Och bara segergest. Ja, får vi se hur Alkisen från Ytterby slår detta då. Och en tredje tävlande i den här tävlingen. Hade inte så många som ställde upp i år, men vi hoppas på bättre nästa år. Det ser vi faktiskt Maj-Britt fira lite i bakgrunden. Mm. Och nu är hon iväg där alltså. Och se. Hon sparkar till. Ja, det räknas. Fortsätt. Han sparkar till där. Och här ska vi se. Och så... Okay. Vad gör hon nu då? Hon funderar. Fram en tumstock. Är det en tumstock vi ser? Jag tror det. Första gången i den här tävlingens historia som någon tar fram en tumstock. Ja, med. Nu räknar han. Ja, ska vi se. Får vi ett hopp här? Får ett hopp? Snart. Han går runt. Ja, det här är tveksamt som det tillåter faktiskt. Först ha nästan ihjäl en tävlande och sedan skita i hinder liksom. Ja, men hon fortsätter. Det är stora, starkt. Stora labbar för att plocka bollar. Men vad gör hon nu? Hon lyfter, ja det är ju ja, fint. Ja, okej. Okay. Men flaggstock, ja nu gick hon förbi flaggstocken där. Hon struntar den. Och ska kasta bollarna. Det gör hon inte. Hon häller bollarna. Gör han. Mm. Är det här verkligen godkänt i den här tävlingen? Nu gör han... Nej, han går förbi. Han passerar. Han traskar på bara. Nu hoppar han i alla fall. Och vad är det nu? Bra. Knäpper upp sexpacket. Och tar fram en öl. Ja, nu är det doping. Ja, drickapauser ska... tror jag skulle vara okej, okay, men öl? Ja, det räknas lite som doping. Jag vet inte hur... Nu skiter han i... Och hoppar där också. Nu ska han klättra upp här i alla fall. Vår andra tävlande som kommit så här långt i tävlingen. Tumstocken igen där, ja. Jag tror faktiskt han... jag hade rykten om att han var en gammal snickare i tiden. Jag vet inte om det stämmer, men... Vet du vem det är? Nu ska han kasta bollen. Och där ser vi Maj-Britt i bakgrunden också. Uff! Oh, vilket kast! Men det kom ju emellan. Tävlande 1. Död. Tävlande 2. Diskvalificerad. Och
och till slut tävlande nummer 3. Och här har vi en klar vinnare av den här tävlingen. Och du har vunnit en sjuksköterska! Woho! Det är alltså Ingrid som han har vunnit en date med. Ser ni henne? Och en kram. Ja. Åh, gud vad gulliga de är. Oj! Oj!